Ah, nej, nu får du stanna där, ja. Ohohoho. 1-0! Frolleman med konsistent anfallsspel. Vi håller i bollen också. Jotim GG, alla blöda hugga game och välkomna till en ny video på kanalen. Idag sitter vi alltså i skåden och det är tack vare er att vi sitter här och det är ni som har då bestämt vad jag skulle göra med det här laget. Och med 1700 röster på den förra videon så vann alternativ 2. Och det var att stärka upp framförallt bakåt det här laget. Och alternativ 1 var ju att ersätta Dembélé med Messi. Men ni kände att det kanske var för mycket för en spelare just nu att lägga det på Messi lite. Så det vi kommer göra idag är att vi kommer stärka upp det här laget. Jag kommer showcase alltså hur bra blir mitt lag inför Weekend League. Vi ska acceptera inviten till Weekend League och så vidare, så att vi är redo där. Sen måste vi klart testa laget i ett par matcher. Och den här videon är, alltså den kommer bli dunder. Så medan jag kliver in på marknaden för att leta upp grabben som, ja, redan var på plats där, så önskar jag såklart att ni ville droppa like på den här videon. Vi har sick content som dunkar ut just nu och feedbacken från er har varit grym också. Så jag tycker vi fortsätter med det och ser lite vart vi landar. Vi måste på något sätt... nej, nu får du stanna där, ja. Det är så svettigt. 591, 585. Boink. Nej, den är slut. Ah, ja, 590. Hej! Ah, det där är så svettigt alltså. Dra mig baklänges. Sätt mig på ett staket och sjung lite grann. Alexander Arnold. Jag ska visa här varför jag väljer faktiskt. Jag väljer Alexander Arnolds inform. För att om man söker på hans gubbe här till exempel, hans vanliga kort, det är lite billigare, det är 40k. Men kikar man på in-game statsen på Alexander Arnold så är det på de som jag bryr mig mest om, till exempel försvar, fysik och så vidare. Och informen så är det plus 2 eller 3 på egentligen allting där. Och då tycker jag det är värt att lägga dubbla priset för en special Alexander Arnold. Och han går väl för 90 typ. Och det blir dyrt nu där. Vi plockar honom i alla fall. Bam, 97 000 coins. Högerback Alexander Arnold. Nu har vi bara 150 000 coins kvar. Vad är det som händer här liksom? Vad är det som sker? Rolle, visade inte du Once to Watch De Jong? Jo, det gjorde jag. Och nu funderar jag. Det här är jag som liksom tänker högt och jag som reflekterar högt och beslutar högt egentligen. Jag kikade ju på De Jong och jag kikade på hans Once to Watch. Jag kikade på hans inform. För jag menar, det är egentligen samma kort, för att han kan ju få fler. Det är klart man skulle kunna skaffa Once to Watch och hoppas på att han kommer få fler i sin form. Inte jättesäker på att han kommer få jättemånga. Och då skulle man kunna så fall lägga de coinsen då ifall han får en större upgrade. För hans inform, eller jag Once to Watch idag, är typ plus en bara på statsen som jag bryr mig om kontra hans vanliga guldkort. Det ersätter ju Luka Modric. Det är samma pris, ska vi plocka den? Det kan vi för 96 000 coins. Okej, vi fick den billigaste plötsligt. Så det vi gör nu helt enkelt är att vi lägger in de här spelarna i truppen. Ska vi visa hur det faktiskt ser ut och hur det faktiskt blir. Vi switchar med Modric Vidal, givetvis. Modric kommer bli ersatt nu helt enkelt. Det är lite sad ändå att se Modric go. För kolla här, vi ska ju slänga ut honom på marknaden också. Men det är ändå en gubbe som har gjort 53 matcher i det här laget just nu. Så han har varit med ett tag nu. Men han gör plats för De Jong, så vi ska testa. Och Vidal, i och med att Vidal kostar 10k, så är det egentligen ingen spelare som tar någon budget från mig. Men jag tycker han är minst lika bra som Modric. Kanske inte lika bra offensiv, men defensivt så har han högre stats än vad Modric har också. Och då hoppas jag att De Jong kan vara ersättaren till Modric. Vi behöver sätta någon typ av attributkort på honom. Vi får kolla vad som är bäst sen. Militao, han kommer vi också sälja, vilket är en hel del coins. Jag ska kika exakt faktiskt. När jag checkar footbin går för så mycket som 26 000 coins. Så det är ändå en del coins för Militao som vi kommer kunna få loss där, som vi kan lägga in i en budget och börja spara till någon ny sixspelare i det här laget. Men i alla fall, just nu så ska vi ta ett beslut om vilken Premier League målvakt vi faktiskt ska ha. Vi börjar med att kika på Alisson, bara för att kolla igenom lite grann. De här statsen, 89 rated för 60k. Det är ett sätt att han är 1,91. Okej, han är ju rätt lång. Det är svårt med målvakter att egentligen veta vad borde man gå på. Långa målvakter brukar alltid vara key. Men en kille som jag tycker har varit bra i år under de gånger jag har haft han i draften, Jonka gillar honom också, det är Hugo Lloris. Och kolla här, han går för bra mycket mindre. Ni ser under 40k som det är just nu. Jag funderar på, vi skulle kunna göra en ny poll i kommentarerna på den här videon också, så att ni får rösta på alternativ och sånt där. Ni ser ju 37k. Vi kommer köpa han nu.
bara för att ha. Just nu, Ben Yedder, jag har testat honom. 5 matcher, 10 mål, han hade gjort 9 mål efter 2 matcher. Men det var en sjuk första match. Han går ändå för 60k, så där får vi loss ytterligare mer coins om vi vill. Och mig vetligen så är det här ett rätt sick lag alltså. Vi har stärkt upp ordentligt bakåt med Van Dijk. Vi har Lloris just nu då, helt enkelt, som spelar på full kemi. Ni får, okej, så alternativ 1 i kommentarerna, det kommer vara Lloris. Alternativ 2 i kommentarerna, det kommer vara att spela Alisson. Lägga dem då 30k extra för Alisson om man tycker det är värt det. Jag ska testa Lloris ett par matcher nu, och sen hinner jag fixa det här fram till Weekly League i och med att jag laddar upp det här på torsdag. Så kan jag ändra om ni tycker det är någon annorlunda. Utöver att ni ska rösta i kommentarerna, skriv också vilka typer av supersubs ni skulle kunna ha som är OP. Vi har ju Pukki som en placering. Zlatan, han kommer ju typ aldrig in, för han är inte tillräckligt bra. Han är för trög helt enkelt. Juan Felix borde egentligen sälja för en del coins för honom. Jibamin är grym som CDM supersub. Jag vet inte, någon riktigt pacey, ge mig OP pace. Kanske någon ytter, Saint-Maxim eller vad heter han. Har vi några pacey forward som kan gå in som OP-spelare som kanske kostar max 5k, som kan lägga som supersubs i laget tillsammans med Pukki? Skriv i så fall i kommentarerna vad ni tycker om det. Hej, precis när jag ska hoppa in i Rivals så ser jag nu att patchen är här. Jag spelar in det på onsdagen, dagen före ni faktiskt ser det. Patchen är här, vilket är nice. Då ska vi få testa den i första. Manual defending har blivit ännu mer OP, för att contain-knappen är ännu sämre nu, vilket jag gillar såklart. Jag använder inte ens den ändå, aldrig faktiskt. Men fett med patch, det är ju tvärnice att patchen han dunkar in innan vi ska testa det här laget. Vi kör väl en-två matcher nu bara, och så klippa ut det bästa med det här. Vi måste komma på vilken kemistil vi ska ha till De Jong också. Han kör neutral just nu, men jag antar att vi ska pacea upp honom eller sånt där. Nu är vi i alla fall inne igen i där vi ser, ni ser här till exempel min ranking just nu som den är. Rank 3, division 3, 1581. Jag vill upp i tvåan, men det är ändå en hel del. Det är 120 stycken eller såna här färdighetsbetyg kvar. Det kommer nog ta ett tag i och med att man åker upp och ner när man förlorar och sånt där också. Vi är just nu i rank 3. Det är sjukt många som spelar Rivals den här veckan. Det är enormt mycket poäng som krävs för att nå upp i övre ranker. Så jag vet inte om vi kollar sig ner 16 000 poäng till rank 2. Undrar hur mycket det är till rank 1 sen. Det var helt galet, för folk vill ju ha paxen första veckan, speciellt inför VL och sånt där. Så jag tror inte jag kommer knäcka ens rank 2. Och jag tycker ändå att jag spelar mycket som det är just. Vad möter vi då? Vi har, Lukaku, Lozano. Och det är en hel italiensk kod. Okej, förutom Navas och Marquinhos och vänsterbacken Alex Dejes. Men annars full italiensk. Den ser faktiskt bra ut. Done your dance möter vi helt enkelt. Så vi måste ju ge bollen till stjärngubben. Ja, inte Lloris i för sig. Till stjärngubben Van Dijk, just nu på planen. Åh, hej! 1-0! Frolleman med konsistent anfallsspel. Vi håller i bollen också. Alltså, kan han få komma loss och göra den till GG-dansen? Nej. Han tar den med höger. Det är tur i för Inaki Williams. Det enda dåliga med Inaki är att han är enfotad. Alltså, så här, 2-star weak foot på vänstern. Där blir det inte mycket gjort alltså. Alltså, De Jong boost ju på honom. Han kanske är lite boostad för att det är premiär. Det vet man ju inte. Där då, Inaki, kolla. Det är det här jag pratar om, Inaki. Och så kan vi få in den där. Och så BAM! Har vi 2-0. Så där ja! Det där är dunder. Nu kan vi få göra Team GG-dansen också. Vilket mål Team GG. Osmana Dembélé bara rullar ju in den där. Och det är Finne Magnus Filingius. Vi går till halvtid Team GG. Statsen, jag tror inte jag jättemycket, för jag försvarade större delen av första halvlek. Han hade faktiskt mycket boll. Jag tycker vår nya logga, den är ju brunkig den också. Hermannstadt. Vi har 5 skott, 5 på mål dock. Men inte bollen av. Men vi har 2-0 fortfarande. Åh, det är Van Dijk. Van Dijk, vilken... Oh shit, det där var slarvigt. Det där var slarv. Kan vi få över den? Det gör vi. Och 3-0! Åh, det där är BS. Eller nej, det är inte, det är en superkontring ifrån vårt lag. Vi backar ju hemåt, vi leder med 2-0. Inte så att vi packar bussen, jag har vanliga taktiker med balanserad fortfarande. Men vi, i och med att vi hade sjunkit lågt om vårt lag, så fick vi ju dunderkontring alltså. Den satt ju där. Woo! Det där är fint. Nej! Det får han hål på mig. Vart är Van Dijk där? Han ska ju rädda mig i såna där lägen. Nej, det gjorde han bra. Där kom jag lite fel med vatten. Kommer han loss där? Nej, inte igen! Va? Oh, nu börjar det bli tajt ju. Lozano gör nickmål 2. Vad är det? Hur ofta händer det att Lozano nickar in den 2 gånger? Han spelar ju hög press nu i alla fall. Så är det ju. Aj. Van Dijk. Nej. Det här är ju inte bra.
Det här är inte bra! Åh, oh, ho, ho. Nej, okej. Okay. Visst, han släpper den till sig själv istället. Det får vi ta. Åh, han krigar sig ren. Vi har 2 minuter tillägg. Och där gör vi mål. Och där avgör vi. Åh, vad skönt. Okej, okay. 3-2. Eller 4-2 menar jag. Dundervinst, absolut. Men en tight match. Vi vinner första matchen med laget. Vi ska göra en grej nu så att vi avslutar det här på ett helt rätt sätt. Så som vi sa att vi skulle göra i början. Vi vinner i alla fall 4-2. Och tycker ni, spelar jag bra? Spelar jag inte bra? Vad är statsen till slut? Vi har faktiskt flera avslut, vilket jag inte trodde. Han hade bollen av. Vi kliver upp i alla fall på 1600 i färdighetspoäng. Nu börjar vi trippa upp på rätt höga grejer alltså. Om jag hinner mata lite sen så kanske rank 2. Jag vill inte lova någonting. I alla fall, vi löser inträde nu för Weekend League. Så där, bam, vi ska spela till helgen. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Om ni tyckte om den, droppa en feting like så hörs vi i nästa. Det var Frolle. Ella Blula, good game.